Hallå där käraste bloggvänner. Kom närmare. Orsaken att jag kan göra en liten videosnuttis idag är att Anna är här med lilla Ellie, som ni säkert har sett på bloggen och som är jättesöt. Men jag vill i alla fall bara säga än en gång tack för att ni gillar Blocket-reklamen. Nu är Svenska Hollywood-fruar slut. Ja, jag vet att ibland ni tyckte att jag var lite mesig, men kom ihåg, vissa klipp och sådär som jag sätter in på Instagram, det är liksom klippt ur olika frekvenser och olika diskussioner under dagar eller under inspelningen. Så Gunilla säger tjene, så kan jag säga vill du ha kaffe, och så kanske ni tror att vi pratar, utan det kan vara helt olika saker. I alla fall så tyckte jag det var en bra säsong, jag är glad för min insats, tyckte håret var ganska fint. Det är sånt som jag tittar på, det tittar ju på helt andra saker. Men ändå, jättekul. Och Rosmarie, då kommer inte jag ihåg om du fick en brun väska eller en svart. Men jag hoppas i alla fall du sa att du kommer få mycket användning för den. Så jag är glad för det. Hej Anna, Nettan, Karin M, Karin L, Kristina, Angelica, Jeanette, alla. Jag vill bara säga hej att jag är här och att jag saknar Anna jättemycket. Men life goes on. Sara och Hanna är ju hemma nu i Sverige och promotar Venice Beach. Men i alla fall, peace out och kul att ni tittar in. Hej!